Fulton, Frank Lasulong Somaile, si Tita, Barerima Danhardo, Firsta, so ex-ministry dar, o sen ex plus to, parentes her to, and her, om vi faktoriserar den så har vi två. Jag hoppas att ni förstår. Vi har ju här 2 multiplicerar med negativ 3. Det är negativ 6. Och 2x har vi 2 multiplicerar med x. Så har vi common gemensam faktor. Det är 2. Då har vi x som är kvar. Och sen negativ 3 som är kvar. Den andra termen då. Ser ni att vi har ju x minus 3 där uppe. Vi har också där nära nämnaren. Så har vi 1 där. Då förenklar vi x plus 2 dividerat med 2. Och den här skulle kunna sudda. Kommer ni ihåg kanske att om det ser ut så här. Alltså ni har kvadrat där. Och den här också en kvadrat. Kommer ni ihåg kvadreringsregeln? Ser ut så här. A plus b. Upphöjt till 2 är lika med. A upphöjt till 2 är därmed 2. AB är därmed B upphöjt till 2. Ska vi se. Just nu har vi X upphöjt till 2. Och sen har vi 16 där. Eller 4 upphöjt till 2. Positivt där. Kan vi hitta 2 multiplicerat med 4X? Varför 4X? Därför att första termen och andra termen. Om vi har A plus x plus 4 skulle jag skriva här. X plus 4 i kvadrat. Det är den som jag skulle. Så första termen är x. Andra termen är 4. Så vi har 4x där. Är det 8x då? Jo, det är 8x som vi har där. Så det betyder att den här är en faktor på den. Så om jag har x plus 4. Och sen x är därmed 4 i parenteser. Och den här 32 är ju 16 och 2. Det är också 32. Och den här är 2x och 2. Så vi har gemensam faktor. Negativ där. Så har vi ju 2 där. Så har vi x och 2 minus 16. Och vi har kvadrat där. Vi har ju kvadrater. Och sen minus emellan där. Och det är konjugatregel omvänd, så x plus 4, har vi 2, har vi x plus 4, och sen x minus 4. Det kan konjugatregel omvänd. Konjugatregel säger så här, a minus b, eller a plus b, det spelar ingen roll, a minus b. Produkten av den här är kvadraten av det första, subtraherar med kvadraten av det sista. Så har vi ju här, den vi hade här, vi har ju x upphöjt till 2 minus 16 där. Så ser ni att det är, eller 16 kan man skriva 4 upphöjt till 2. 4 upphöjt till 2. Så det måste vara x plus 4, x minus 4. Det är därför jag fick den här. Och så har jag x plus 4 i täljaren och x plus 4 i nämnaren. Då har jag x plus 4 genom 2 multiplicerat med x minus 4. Jag vet inte vad de önskar, om de önskar så här. X plus 4 genom 2x minus 8. Mm,